Så där, då är vi igång strax med Sharp Cups andra gruppspelsmatch. Den här gången mot Kungsör i vita matchtröjor, svarta shorts och svart-rödrandiga matchstrumpor. Hoppas på att se lite fin fotboll. Fått en bättre plan den här gången med mer ytor. Vi kanske får lira ut hela vårt register. Inga svordomar, inga smycken, domaren dömer. Så låter vi bästa tjejlag vinna. Det är bra! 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 Det är bra!
Yeah. Right. Yeah. Up,
Andra.
kvar med lite hopp emellan. Det kändes så.